6102 eller 6103, ser ni grafen där, figuren. Avläs i rör, ja där. Avläs x och y-koordinaterna för fluga A och ange dem på formen x och y. Så har vi A, x och y, så har vi den där punkten, så har vi negativ 3 och 2. Nej, det var B. A skulle jag titta. Jag skriver B också här nu. Man vet aldrig om vi behöver sen. A först. Förlåt. Det var 4, alltså här. Och 4 där. Och sen har vi 3. Så den här kanske vi behöver lite senare. Man vet aldrig. Spindeln sitter i punkten 0 och 0. Vad kallas den punkten? B, den kallas origo. C. Ange koordinaterna för flugorna B, C och D. B har vi gjort redan. Skriver jag en gång till negativ 3 och 2. Och C. Har vi den punkten så har vi x på den är negativ 6 och y är negativ 2. Och sen D. Har vi den punkten. Negativ. Nej. Det var 7. Här den punkten, så, och negativ 4, så.